I den här filmen tittar vi på hälsningsfraser. Alltså hur man säger hej och småpratar lite när man träffar en vän eller en bekant. Man börjar ju med att säga hej. Och det kan man göra på olika sätt. Man kan säga hej. Vissa personer säger tja. Eller tjena. Nämen hej. God morgon. Hej igen. Kanske man träffades igår. Och så säger man hej igen. Eller hej. Är du här också? Kul. Sen fortsätter man prata. Det var länge sedan. Det var inte igår. Så roligt att träffa dig. Jag har saknat dig. Jag har tänkt på dig. Jag tänkte på dig häromdagen. Alltså igår eller i förrgår. Jag har tänkt ringa dig flera gånger. Så man säger en av de här. Eller kanske två. Kanske det var länge sedan. Så roligt att träffa dig. Eller det var inte igår. Jag har tänkt på dig. När jag träffar en kompis, då vill jag veta, hur mår du? Här är olika sätt när man frågar, hur mår du? Alla betyder samma sak. Hur är läget? Eller bara läget? Hur mår du? Hur är det? Hur är det med dig? Hur står det till? Hur har du haft det? Allt bra? Eller annars? Jag berättar också hur jag själv mår. Jag mår bra. Eller jag har varit sjuk, men nu är jag bättre. Det är bra med mig. Jag har börjat kurs C. Här är olika saker jag kan säga om jag vill träffa den här kompisen igen. Jag vill att vi träffas snart. Då kan jag säga, ska vi ta en fika någon gång? Vill du komma hem till mig någon dag? Jag bjuder på mat. Kan inte vi träffas någon gång? Kanske ta en promenad i helgen? Jag ska ha fest nästa lördag. Det vore roligt om du kunde komma. Ring mig någon dag så kan vi ta en kopp kaffe och prata. Och här, när man ska säga hej då. Man kan säga hej då. Men också vi ses. Det betyder vi träffas. Eller vi hörs. Jag ringer dig. Då ses vi nästa lördag. Vi ses i skolan på måndag. Ha det bra. Vi ses.